Ja, vi ska titta på en lite längre uppgift här. I Sverige har folkmängden sedan 1960 ökat med en tillväxthastighet av, som vi kallar för DNDT. Och tillväxthastigheten DNDT har varit proportionell mot folkmängden N. Och proportionalitetskonstanten har varit 0,046. 0,0046. Då ska vi teckna en differentialekvation som beskriver folkmängdens tillväxthastighet. Vi ska beskriva i ord vad differentialekvationen betyder. Och vi ska visa att det här blir en lösning till den här differentialekvationen som vi sätter upp. Vi börjar med A här. Vi ska teckna en differentialekvation som beskriver folkmängdens tillväxthastighet. Och då står det att tillväxthastigheten DNDT är proportionell mot folkmängden. Och den allmänna formen för en proportionalitet, det är y lika med k gånger x. Där y är proportionell mot x. Alltså tillväxthastigheten, DNDT, är proportionell mot folkmängden n. Det betyder ju att DN, DT är lika med k gånger proportionell mot folkmängden, k gånger n. Och så står det att proportionalitetskonstanten är 0,0046. Det betyder ju att DN, DT är lika med 0,0046 gånger n. Och detta är ju en differentialekvation för det här är derivatan. Alltså n prim minus 0,0046 n är lika med 0. Så det här. Det är ju den typen av differentialekvationer som vi har sett. Och det är en differentialekvation av första ordningen för det är en första derivata som är den största derivatan. Vad säger då den här då? Beskriv i ord vad differentialekvationen betyder. Och då säger det att tillväxthastigheten, DNDT, för folkmängden är vid varje tidpunkt 0,46% av den aktuella folkmängden. Alltså tillväxthastigheten, folkmängdens tillväxthastighet är 0,46% av folkmängden. Så folkmängdens tillväxthastighet är ju den här. Är vid varje tidpunkt 0,46% av folkmängden. Se här. Då ska vi visa att detta är en lösning. 7,5 gånger e upphöjt till 0,046t är en lösning. Ja, då får vi derivera den här. För det här är ju derivatan n't. Så vi får räkna ut vad n't är. Och då kopierar man ju ner den här framför. Så det blir 7,5 gånger 0,0046 gånger i upphöjt till 0,0046t. Och så får vi stoppa in n' där och stoppa in n där och se om vänsterledet blir samma som högerledet. Detta är ju vänsterledet, högerledet, vänsterled, högerled. Det är ju 0,0046 gånger funktionen själv. Och funktionen själv, det var ju den här. 7,5 gånger i upphöjt till 0,0046t. Och då ser vi att vänsterledet är samma som högerledet.
Och då har vi visat att det här är en lösning till den här differentialekvationen.